Ja, tjenare, det är sheriffen. Jajamän. Fredag eftermiddag. Den 8 april. April. Och vintern har rasat ut bland våra fjällar. Blomman smälta ner och dö. Ja, det har faktiskt snöat. Och idag när jag var ute med Preja, jävlar var det snö när klockan var 8:30. Det bara bräkte ner. Och det ligger kvar snön här ute och det blåser och det är kallt. Det är riktigt jävla vinterväder. Och så är det april månad. Men det är klart att april är ju lurigt. Det vet man ju. Den 1 april verkar jag tänka på det. Men ja, det är som det är, mina vänner. Vi får genomlida detta. Men det är väl så här att skiten måste ner för att det ska bli vår igen. Och nu har ju många blommor redan slagit ut och videokvistarna kloppar. Och så att naturen blir lite lurad faktiskt. Men vi får hoppas på det bästa. Jag tänker på det här med liberalerna. Det har ju ändrat sig betydligt nu. Nu verkar det som att det kommer lite mer ljus in i partiet, om ni förstår vad jag menar. Det ser ljusare ut, rent generellt. Ja, det finns ju en tanke med vad jag säger. Men det kanske behövs en förnyelse där för att få upp partiet. För jag gillar liberalerna absolut inte, men för deras skull. Att de byter, hon insåg det att det är, hon var ju inte populär och hon var ju helt oduglig. Helt värdelöst. Jag fattar inte varför de valde in henne från början egentligen. Nej, ut med skiten bara. Det är riktigt in med nytt friskt blod. Det är inte de som sitter där nu heller. Det ska inte bli valda. Det ska vara människor utifrån som kan jobbet. Och inte det här klia på ryggen partiet. Alla kliar varandra på ryggen och har ett partibok. Så får man ledarskap och det ena med andra. Och kommer in i värmen och tjänar pengar som fan. Sen skiter man i svenska folket, det har de ju tydligt visat. Alla partierna, det är inte bara liberalerna, det är bara jävla munväder på allihopa. Men att göra någonting för det egna folket, det finns inte på kartan. Det finns inga pengar till det, men att skänka pengar utomlands till partier med ut miljarder hit och miljarder dit, det är inga problem. Men det har vi hört i ledare här, jag ska inte hålla på och rabbla om detta hela tiden heller. Men jag tycker det var ju jävligt bra att hon insåg att hon var överflödig i partiet. Men jag tror inte det förändrar saken så jävla mycket ändå. Man ser lite mer ljus i tunneln kanske, men jag tror inte på det ändå. Att det här partiet, det kan lika gärna åka ur riksdagen tycker jag. De har inte det att göra överhuvudtaget i regeringen. De har inte det att göra. Ut med skiten. Och de ligger ju under spärren nu. Och det är samma med Miljöpartiet. De ligger ju också där. Ut med dem. Allihop. Ut med Centern också. Och hackspetten. Och helvete med henne. Det går ju inte så bra för henne nu faktiskt. Så att ingen önskar mer än jag att hon ska åka åt helvete. Absolut. Helst idag. Och han Jimmy Åkesson, han åker och glansar sig i han Jan Emanuelssons gloria. Och hans pengar, han håller pengar själv Jimmy, men inte i den mängden som Jan Emanuelsson har, det tror jag inte. Han är ju multimiljonär. Och då proterar sig Jimmy med honom. Och han är Jan, han är ju en sosse så det bara skriker om det. Jag kan inte fatta hur han Jimmy kunde gå och göra detta och åka med honom. Jag begriper att jag har ingenting emot Jan Emanuelsson så, men han är ju sosse, det räcker ju med det. Men då är Jimmy där jag glänser och håller på att få omkring med honom. Han åker kanske Ferrari eller vad fan han har för jävla fina bilar. Tänker det vad Jimmy gillar sig då. Men jag tror han skjuter sig själv i foten faktiskt med detta. Och folk tycker vi ska rösta på Sverigedemokraterna och det hade jag gjort jag ju förut. Men kommer aldrig mer att göra det. Aldrig, även om jag säger det att ska vi få väg sossarna så måste vi rösta på Sverigedemokraterna. Jag kommer inte göra det i alla fall. Vi måste få väg sossarna ändå, utan dem.
deras hjälp. Men de gör ju ingenting, de här Sverigedemokraterna. De pratar ju bara massa skit. När de är inne vid köttgrisarna skiter de i folket. De är inte ens opposition. Man hör aldrig någonting i oppositionen med dem. Eller från dem. Inte ett jävla ljud. Står bara och tjötar i den där kammaren som de kallar det för. Barnkammaren kan man väl kalla den för. Men sen då? Vad händer sen då? Inte ett jävla skit. Det är dagis för vuxna. Eller, här vuxna sa jag det. Jag menar dagis för vuxna. Stora barn menar jag. Inte vuxna. Stora barn. Stora bebisar. Det är vad det handlar om. Ingenting annat. Tänk om någon skulle komma ut i arbetslivet och ta av sig sina jävla kostymer och slipsar och skit och prova med blåkläder och hjälmar på huvudet ut på ett bygge och skjuppla skit med skjuppel och gräva och spika och hamra. Då hade de dött, idioterna. Men det hade varit bra, för det blev då med dem. Då visade de hur odugliga de är. Så det hade varit bra bättre, tycker jag. Vi kanske skulle föra in praktikplatser för som är nötterna i Rosenbad. Ja. Men jag vet inte vad man ska hitta på jobb i sådana nötter egentligen. Det skulle vara saltgruvan i så fall. Om vi nu har sådana. Eller vanliga jävla kolgruvor. Skicka ner dem där och hacka kol. För det ser ju mörkt ut ändå. Med deras närvaro utan, eller utan. Det är lika mörkt ändå. Ja, så är det, gott folk. Så ser den bistra sanningen ut. Men nu är det snart dags i september, så får vi se om vi kan få någon förändring. Jag tror inte på det, men jag försöker att vara positiv, men det är jävligt svårt. Det är jättesvårt att vara positiv. Det skulle vara om man vevat positiv, då kanske man kan bli positiv. Men inte annars. Men jag hoppas jag har fel. Jag hoppas att vi får ut skiten härifrån nu. En gång för alla. Det får jag se. Glöm inte imorgon nu alla fina tubervänner och familjemedlemmar. Ni som kan ha lust och vill. Och så här, klockan 20.30. Jag tänkte om Joakim har ändrat till 20.00. Tyckte det stod på YouTube. Men antingen är det 20.00 eller 20.30. Då kör vi i klubben. Joakim och jag. Våran lilla klubb i rubb och stubb. Och så man bitti förmodligen när jag bär med hos Christer. Det brukar jag vara. Och får jag länken så är jag med. Så då ses vi där. Och sen får ni ha det bra nu i fredagskväll som det är nu. Och ta en stänkare eller två och ha det så bra. Så hörs och ses vi. Tjingeling!